Nästa avsnitt handlar om likformighet. Och likformighet, det är när vi har två figurer, till exempel trianglar som det är visat här, som har samma form men är olika stora. De kan vara lika stora också, men i stort sett är de alltid olika stora. Så samma form, olika stora. Och för trianglar gäller då att, som vi ser här, nu har de vissa vinklar här i triangeln. Och då gäller att om vi har en vinkel här vid E, röd streck, och en vid B, där har vi ett streck, det betyder att de är lika stora. Här har vi två streck och två streck. Det betyder alltså att vi har två stycken vinklar som är lika stora i båda trianglarna. Och har vi det, då är det likformighet som gäller, det vill säga de har samma form. För då kommer den tredje vinkeln också vara samma. Okej, det här är från formelbladet där det står om likformighet. Att trianglarna ABC och DEF är likformiga, om det här gäller. Och då kan man räkna så här att A delat i D, det vill säga den här sidan delat i den sidan. Man ska dela de två, därför att det är ju samma sida fast på olika trianglar. Och det är lika med om man delar B med E, det vill säga den sidan med den sidan. Eller om man delar C med F. Det vill säga om man delar samma sida delar man med varann på de olika trianglarna. Vi ska ta ett exempel. Nu har vi två likformiga trianglar här. Och så ska vi räkna ut sidan som kallas för X. Om vi bara kollar på de här två så ser vi att den vänstra är större än den högra. Och vi ser ju här nere att den är 4 och den är 2. Innebär ju alltså att den vänstra är dubbelt så stor som den högra. Det vill säga att alla sidor är dubbelt så stora. Då kan vi ju säga direkt att ja, men x borde ju vara 6 då. Eftersom den är dubbelt så stor som 3. Eftersom det är samma sidor fast på olika trianglar. Så det funkar ju här. Det kommer ju inte att funka på alla. För så enkla siffror kommer det inte alltid vara. Så vi måste lära oss den här ändå. Vi kollar. Och då har vi alltså att x och 3 är samma sidor. Då ska vi ta x delat i 3. Man börjar helst alltid med x eller y eller vad man ska räkna ut. Så x delat i 3 är lika med, då har vi delat de sidorna med varandra. Då ska vi dela de andra sidorna som vi vet med varandra, det vill säga 4 och 2. Och eftersom vi tog x först, det vill säga vi tog sidan från den stora triangeln först, delat i den lilla. Då måste vi ta stora delat i lilla på de andra också. Så 4 delat i 2. Ja, så ska vi lösa det här. Vi tänker oss att vi inte har räknare nu. Om vi ska lösa en ekvation med en nämnare här, då måste ju x bli själv. Trean måste ju bort. Och då tar vi gånger 3 på båda sidor där uppe. Då försvinner ju de där. Och då har vi att x är lika med. Och ändå räknar man ju gånger först eller delat först, det spelar ingen roll. Vi kan ta delat först. 4 delat i 2 är 2, gånger 3 är 6. Eller 4 gånger 3 är 12, delat i 2 är 6. Så då kommer vi fram till att sidan x är 6. Och det visste vi redan, för vi hade ju kollat att den var dubbelt så stor. Så det är hur man räknar fram likformighet. Nästa exempel har vi två rektanglar som också är likformiga. Det står i uppgiften att de är likformiga. Bestäm längderna av sidan markerad med x. Ja, då tänker vi på samma sätt. X och 4 är ju samma sida om man säger på olika trianglar. Då ska vi ta x, vi börjar med x, delat i 4. De sidorna ska ju delas med varandra. Är lika med. Och sen har vi 32 och 8. Eftersom vi tog x först, det vill säga den stora rektangeln först, delat i lilla, så ska vi ta stora delat i lilla nu. Så 32 delat i 8. Och då gjorde man ju så att man tog gånger 4 på båda. Dryck. X är lika med. Och nu är det lite lurigare här. 32 gånger 4, det blir ju ganska stort. Så jag tror det är bättre att vi börjar med att dela. 32 delat i 8 är 4. 4 gånger 4 är 16. Så då kan vi lösa det så. Alternativt att vi har 4 och 8
De kan vi förkorta. Om vi delar den med 4, då får vi en etta. Om vi delar den på 4, då får vi 2. 32 delat till 2 är 16. Och då har vi fått 16. Vi testar lite huvudräkning på de här. Exempel 3. I trianglarna är lika stora vinklar markerade på samma sätt. Det vill säga vi har ett streck, vi har ett streck, vi har två streck, två streck. Ja, då innebär det att de här är likformiga. För två vinklar var lika stora på båda. För då är den tredje lika stor också. Så att då har de samma form, olika storlek. Ja, nu ska vi räkna ut både x och y. Och då måste vi ta en i taget. Så vi säger då att vi börjar med x. X delat till 14. Det var samma sidor. Ja, nu tog vi från den vänstra först. Vänstra delat till högra. Då måste vi ta vänstra delat till högra. Och då har vi y och 10 och 15 och 12. Ja, men då är det 15 och 12 vi ska använda. För vi måste ha siffror på båda de där. Vi kan inte ta y också. Då kan vi inte lösa det. X delat till 14 lika med 15 delat till 12. Ja, det här kommer ju bli jobbigt att räkna i huvudet. Så det känns som att här bör vi ju ta hjälp av algebra. Och ta en ändlös på den. Då får vi alltså. X delat i 14. Trycker jag lika med nu. Det blir inget bra. Utan vi måste klicka höger så vi kommer upp dit. Lika med. 15 delat till 12. 17,5. X är lika med. 17,5. Ja, då har vi löst x. Då kan vi ta y. Y delat i. Och y och 10 är ju samma, så y delat till 10 är lika med. Och nu vet vi att den är 17,5x, så vi kan ju ta vilka som helst. Eller 17,5 delat till 14 eller 15 delat till 12. Vi fortsätter med 15 delat till 12. Och det här är ju fortfarande svåra att lösa, så vi tar och låter algebra lösa ekvationen. Ja, med 15 delat till 12 och då får vi 12,5. Och B. Då ser det lite annorlunda ut här. Därför att okej, vi har lika vinklar där uppe, men där har vi vinkeln till vänster och där har vi vinkeln till höger. Det betyder att de har ju spegelvänt någon här. Så till exempel så kan vi ta den högra och flippa runt den så att den ser ut så här. Det vill säga att vi gör så. Och då har vi ju vinkeln med ett streck där, med två streck där och utan streck där. Det betyder att vi har 7,3 på den sidan. Vi har 9,6 på den sidan. Och trycka på en massa knappar här. 8,1 där nere. Så nu kan vi använda de här två istället och så skiter vi den där. För nu ser det ju likt ut. Ja, vi ska ta x nere och nere. Då tar vi x delat till 8,1. Är lika med y och 9,6. Ja, de kan vi inte ta. Vi måste ta 9,2 och 7,3. 9,2 är det på den övre och då ska vi ha den uppe här också. Och här är det ju super konstiga siffror så det är definitivt en ändlös på den.
Som ni märker, det nästa del svåra är ju att sätta upp vad det är man ska dela. Så vi får ungefär 10,2. Man kan alltid kolla här på när vi jämför så här. Okej, den här uppe, den var ju större än den där nere, så att x:et måste ju bli större än 8,1. Så får vi inte det, då har vi förmodligen gjort något fel, så det kan man alltid kolla. Okej, vi tar y. Y delat i, och då är den 9,6. Och sen 9,2 och 7,3 kan vi ta igen. Och konstiga siffror. Så vi låter GeoGebra lösa. Det kan vara bra att veta att den kan ju lösa med y också. Den löser ju inte med alla bokstäver. X och y funkar ju, men det går ju inte med a. Det där brukar den inte kunna göra. Och 12,1. I ungefär 12,1. Så det var lite grann om likformighet.